Välkommen till en uppföljning på serien Gravid vecka för vecka som jag spelade in med bland annat den här lilla killen i magen och lilla killen bredvid mig sitter i sin babysitter. Så att det här blir alltså uppföljning på hela den serien och den serien finns fortfarande kvar på kanalen, så då kan ni bara gå in på spellistor och då så ser ni hela alltihopa där. Där jag pratade om exakt allting. Hela graviditeten, hur jag mådde och hur allting gick till och så. Jag håller i Leon och Atlas ligger nedanför. Det här ska handla om uppföljning på min kropp efter enäggstvillingar, alltså efter de här kom. Och imorgon så blir det alltså exakt 3 månader sedan de kom. Tiden går otroligt fort, gör det. Men det är så himla mysigt, man vill bara stoppa tiden. Så det går extremt fort. Men om vi så här backar tillbaka till när jag var gravid så hade jag en väldigt lätt graviditet, skulle jag nog säga. Jag hade extremt stor mage. Det skulle jag inte kunna säga då, för jag tyckte inte jag själv hade någon stor mage överhuvudtaget. Konstigt nog, för den var så gigantisk. Som dagarna innan så var jag sparmorskan för att kolla de här och även kolla mig. Och då hade jag i SF-mått, jag kan lägga in en bild här, SF-mått 44 ungefär. Ni ser ju en vanlig, eller vad man ska kalla det för, med ett barn så ligger ni mellan de svarta linjerna. Den gröna linjen är ju en singelgraviditet, medan min linje svävar ju högt upp, jättehögt upp. Så att jag hade extremt stor mage. Min mage, den växte ju verkligen på längden, inte så mycket på sidorna. Samma sak med all vikt kom nog bara på magen, eftersom att jag gick inte upp runt ben eller övrigt ställe. Nej. Och ska man säga vikt till exempel, en matpaus fick det bli. Jag gick upp 7 kilo fram till andra trimestern. Sen in på 3:e trimestern och så gick jag upp ytterligare såklart. Och jag slutade på, för jag vägde mig någon dag innan. Så allt som allt så gick jag upp 16 kilo. Vilket inte alls är mycket med tanke på att man har 2 i magen och så. Så att jag gick verkligen bara typ upp på magen. Det var där allting hamnade på. Nej, det vill inte ha. Nej, det vill inte ha. Jag var tvungen att lägga han i hans baby. Men med oljan, det är fler som har frågat om jag fick bristningar och så. Eftersom att magen växer ju dubbelt så fort med 2 stycken. Så att huden stretchas ut dubbelt så fort. Men fram till vecka 29 så hade jag ju mage som om jag vore höggravid i vecka 40 med ett barn. Så att man kan säga att hela min graviditetsperiod har jag typ varit höggravid i princip. Så att fram till det vecka 30 så växer barnet lite mindre. Som att det är ju trängre i magen och så. Så att då växer mindre, men fram tills dess så växer de exakt lika mycket som om de skulle vara en i magen. Så magen den växer väldigt fort. Och jag började smörja mig morgon och kväll tid till första trimestern. Höll på så fram till slutet. Även idag så smörjer jag mig
Men det är mycket så här om det hjälper eller inte. Och om man säger så här, just med hud och så, oljan hjälper ju för att det mjuknar upp och man får inte kli och så. Men när huden trycks ut så får man bristningar oavsett om du smörjer dig eller om du är noga med det. Men man kan ju alltid hjälpa till på traven med att smörja magen för att det blir mycket skönare för dig och snällare mot kroppen. Men oavsett vad så kommer du få bristningar om det är så. Eftersom att huden töjs ut. Om du har 2 i magen så töjs huden ut jättemycket snabbare. Och med alla hormoner och så som spelar in också. Men den här kan verkligen rekommendera den. Den är väldigt dryg och gör den blir en jättebra känsla av den. Men jag fick lite bristningar mitt på magen ungefär 2 veckor innan de kom. Så fick jag lite grann bristningar. Innan dess hade inte jag fått en annan bristning. Samma sak, vissa får bristningar efter de har fött barn. Så att man vet aldrig med just det. Men den rekommenderar jag verkligen. Och sen om man tänker nu eller bara några dagar efter förlossningen så svettades jag extremt mycket. Man tappar ju allt vätska och allting så då svettas man ju ut det också. Så på kvällarna det var extremt verkligen. Och så har man mycket hormoner också som spelar in på det så att det var extremt mycket. Men jag tappade ju mina gravidkilon om man nu kallar det för det. Mer nog pojkarnas och vatten och allt sånt där kilo. Så tappade jag det. Det tog 2 veckor. Sen så kom jag tillbaka till min vikt som jag hade innan jag blev gravid. Så det gick väldigt snabbt på det. Så att... ja, älskling! Nej, så det gick väldigt snabbt. Men jag ska också visa magen hur den ser ut idag. Men det är fortfarande... Man har ju fortfarande hud till exempel. Jag tycker inte den är inte likadan som förut såklart. Eftersom att det är fortfarande en mjuk hud. Men det är inte konstigt eftersom att den blir så uttöjd så då måste den ju ta sin tid för att den ska stramas tillbaka om man säger så. Så det får ta sin tid helt enkelt. Men just med till exempel magmusklerna när man blir gravid och det är väldigt olika hur mycket de delar sig. Men tänk om det här är magmusklerna så är det 2 delar och när man blir gravid så fördelas ju den här magmusklerna för att magen, barnet eller barnen ska komma ut, få sin plats så fördelas ju magmusklerna och sen så när man har fött så börjar magmusklerna successivt komma tillbaka. Men för vissa så går det väldigt fort och för vissa så tar det lite längre tid och för andra så kommer de inte riktigt tillbaks. Så kommer de inte riktigt tillbaks så kan det fortfarande vara som ett glapp emellan. Och när man har tvillingar i magen så blir det ju större påfrestande också för magmusklerna att komma tillbaka. Så det kan, för vissa fall så kan det vara så att den inte stängs helt. Så det fokuserar jag mycket på nu bland annat. Jag har fortfarande 2 centimeters glapp emellan när man känner. Så jag har fortfarande ett glapp. Så att nu fokuserar jag mycket på att med inre bålen till exempel. Om man sitter ner, att man spänner bålen eller om du tränar så pulserar du ner den. Och kör mycket bål, alltså inre magträning bland annat. Så att det är det jag fokuserar på nu. Även när jag var gravid så tänkte jag mycket på det. När man reser sig upp så ska man ju inte gå rakt på. Man ska liksom vika sig upp och så för att man inte ska använda yttre magmusklerna allt för mycket. Jag har lite fusk här. Och som nu har jag alltså gått 3 månader imorgon. Exakt. Under graviditeten så
tappade inte alls något hår, det är väldigt olika. Jag tappade inte alls något hår, det var tvärtom. Inga hår på benen knappt eller så. Men det är först nu mitt hår har tagit stryk, bland annat också för förlossningen och för amningen. Så har jag tappat mycket hår. Men det kommer ju komma tillbaka, men man ser liksom att det har gått av, plus att jag är blond också, så att det blir extra påfrestning för håret. Men annars skulle jag nog säga att allting är detsamma. Träningen till exempel, jag började träna 2 veckor, jag hade ett paus där efter förlossningen. Hade jag paus i 2 veckor, sen började jag med träningen igen. Och det är lite olika där hur man säger kring det bland annat. Vissa väntar ytterligare tid och jag började då, men det är för att jag mår bäst av att träna och jag känner min kropp bäst. Och jag vet hur jag ska träna den för att stärka upp den. Så då började jag helt enkelt då. Och jag tränade även till exempel till dagen innan de kom. Så att min kropp mår bäst av att träna. Så att då ska man göra det som är bäst för var och en. Det är samma sak här. Ni ska inte jämföra sig med mig. För alla har olika förutsättningar och olika kroppar och så. Så man ska inte jämföra sig med varandra. Samma sak med hela serien som jag hade. Alla har olika graviditeter. Så att, men det här är i alla fall min graviditet och min uppföljning på det hela, hur min kropp reagerade. Så att, men jag tänker jag ska visa magen hur den ser ut. Och så får ni kika på den. Jag ska bara byta om till shorts bara. Så killar! Jag har båda pojkarna vid sidan om mig i sina babysitters. Och nu har jag shorts på mig och så här ser magen ut alltså efter en tvillingförlossning 3 månader senare. Så det är fantastiskt hur kroppen funkar, hur den bara suger tillbaka sig. Men här har vi alltså min mage. Så att jag är fortfarande lite lös mjuk hud. Det är inte konstigt som att magen blev så uttöjd. Lite bristningar här och lite hud på naveln. Men det kommer ju successivt ge med sig om man säger så. Så att nej, det är hur fantastiskt som helst hur kroppen funkar. Så att nej, man ska vara tacksam för hur kroppen samarbetar. Jag menar, hur fantastiskt är det inte att kroppen har bärt sitt barn, eller som i det här fallet mina 2 barn samtidigt. Så man ska vara tacksam för hur kroppen funkar och inte gnälla på kroppen. Så att kroppen är fantastisk. Så att nej, det är häftigt att se hur den jobbar. Så, där var magen och kroppen och allting. Och som är magmusklerna, om jag pratar om att det fortfarande är 2 centimeters glapp emellan. Ja, det får vi ta som det kommer. Jag hjälper i alla fall kroppen så gott jag kan med att den ska komma tillbaka till sitt ursprungliga med magen. Eftersom planen är ju att jag tävlar i bikini fitness. Och planen är ju att jag ska upp på scenen igen. Så just nu så håller jag bara på få tillbaka, eller jobba tillbaka muskelmassan och styrkan i det. Men just nu på träningen till exempel så kör jag lite mer lättare vikter och så för att min mage, fokusera lite mer på den, att stabilisera upp den i varje övning och så. Så det är mycket sånt annat att tänka på nu efter med förlossningen, med kroppen och så. Alltså det är inte bara att köra på precis som vanligt, men men träningsmässigt så tränar jag 5 gånger i veckan.
styrketräning och sen cardio på det. Och sen så går jag ut och går med grabbarna också. Så att nej, kroppen kommer hitta tillbaka snabbt. Jag tycker att den har redan gjort det extremt bra. Så att det är hur fantastiskt som helst hur kroppen funkar. Så man ska verkligen vara tacksam för sin kropp. Oavsett hur den ser ut efter förlossning. Eftersom att den har bärt ditt barn eller de här två, som i mitt fall 2 stycken. Nej, man ska verkligen vara tacksam för att sin kropp funkar som den gör. Så att tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och tack så mycket för att ni prenumererar och följer oss. Vi tycker det är superkul att dela av vårt liv och vardagen och så. Och om du inte har lagt in den här lilla klockan, lägg in klockan också, för då får du också en notis varje gång vi lägger upp någonting. Eller om du inte prenumererar, så prenumerera jättegärna. Så det är superkul om du vill följa oss. Så får ni ha det så fint och ta hand om er. Hej då! Lycklig!